Yvonne Storm i vinnarcirkeln. Hon har precis vunnit med sin Fade Away. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Det var inte så svårt det här, va? Bara nej, köra till ledningen. Nej, det var jätteenkelt kan man säga. Ja, det hon öppnar bra. Hon öppnar ju bra. Ja, det gjorde hon. Hon är riktigt snabb ut så att det var fördel med ett spår 3 idag. Mm, ganska lugnt och jämnt tempo där framme. Ja, fick ju sakta ner lite till för andra 500-ringen så då är det enklare sen. Ja, hur var känslan loppet igenom? Alltså, kändes som att jag hade full kontroll hela vägen faktiskt. Mm. Jag är förvånad själv att det var så lätt, faktiskt. Ja, men den gick bra efter galopp här sist, så det var ju lite varning på henne sådär, snacket innan. Hon har varit bra ganska länge, fast vi har haft lite otur och sen är man ju inte jättevan, så då är det ju, ibland blir det fel. Kuskfel och annat fel, men hästen är jättebra. Nu har hon vunnit 3 race, vunnit 2 här va? Eller har hon vunnit, jo, visst har hon vunnit här. Mantorp och... Nej, kanske inte har gjort. Kalmar och här. Kalmar. Okay. Nu har du första segern på Jägersro. Ja, det var det. För mig också faktiskt. Ja, härligt. Nej, det var det inte. Nu skojar jag bara. Okej, okay, du har vunnit här. Ja, bra. Ja, ja. Vad händer med Fade Away nu i sommar? Jag vet inte. Jag siktar lite på Tingsryd den 15 augusti bara för att det är hemmabanan. För det är alltid kul om man kan tävla där. Mm, det är klart. Stordagen där, ja. Ja, tänkte jag. Om det går vägen. Siktar nu fick vi lite poäng med så det var ju bra. Ja, visst. Jättebra. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Yvonne Storm alltså, som tillsammans med Fade Away vinner kvällens 7:e lopp.